Domaren blåser. Och det är mål! Som attackerar i grupp så alla lågs ihop. Ett lag utan brister, fotbollsartister med ett enda mål, bli EM-finalister. Visar efter viset på miljoner av filter. Kalla killar som blir i vinter. Kan du undra hur skott alla supermack? Är det inget snack, det är bara framåt attack. Ösig fit, tunnel och stick. Skarvar spelik och skott mitt i prick. Snarare runt och på läktar, en efter en. Hör korgård med fråga. Varje mål som är klickande sol. Ser dem börja böna vid 100 år. Kanon underhållning för en underbar publik. Sverige mål, vilken vacker musik. Vilken fart, vilket drag. Ja, ah, det är bättre än Brolin. Ja, ah, det blir inte mycket bättre än så här. Massa på och ut i gröna. Ställer upp och jublar alla blågula sköna. Se, man kommer ju att byta om och är med. Kommer genom försvaret som KGB. Som Belema på gång, fintar och passar. Till Andersson som sätter säkra kassar. 1-0, 2-0, mera, mera. Se Söder validera och grabbarna prestera. Det som händer printer, lite som en sprinter. Fixar och kollar med händerna finter. Plötsligt akut, produkten är slut. Kalla på boll, jag måste bäras ut. Men hjältarna jobbar och kämpar på plan. Blåser på som en jätteorgan. Fast jag ligger vid sidan nästan död. Visar Sverige godväxtar kämpa död. Den satt den!